kolla vad vi har här. Vi kan inte bygga catacombs. Sandworms. Gunslingers. Quaddles. Det är alltså 2 level 7 monster eller något. Dreadnoughts. Ja, jag får se. Vi behöver bygga fort och town hall. Ja, det var därför vi skulle ha extra trä och sten i början helt enkelt. Hej och välkomna tillbaka till Heroes 3 of Might and Magic Horn of the Abyss. Forged in Fire-kampanjen som är den nya. Nu har det blivit dags för del 2 på kampanjen och se hur det går. Jag hoppas inte det blir lika vad ska man säga, specifik som första var, för det var man tvungen att göra på exakt rätt sätt, för att annars klarar man det inte. Och i slutändan så kändes det ju fel också. Nu ska vi se resources. 10 mechanics. Den där tycker jag inte om ändå, men 8 wooden ore kanske är bra, men vi kör mer dudes. Fear and excitement are the best remedy for grief. I understood it when land appeared on the horizon. Our long taxing journey across the ocean was coming to an end, and a new continent of Jadame was looming ahead. The escapees didn't know yet what the land below was fruitless, and the village of the miners we were heading to was a dirty, noisy hole. Burton is not a place for the weak. Any settlement on these lands attract those who do not build, till or shepherd. The right to a new home was going to carry a hefty price, yet for the first time since the day we had left, the faces of my unexpected passengers brightened up. Ser rätt coolt ut. Det där är nog Fredrik antar jag då. Frågan är vad Henrietta är. Hon kanske är på den. Burton stunk. That was our first impression of that place. The whole town was permeated with an acrid odor of something unfamiliar. It made the air feel heavy, sticky and dirty. If you can say that about the air. Because of this stench, our arrival in Jadame almost turned into a big scandal in the very first minutes we stepped on its ground. We had been through a lot on the way, and many of us had taken the journey very hard. Once we were on solid ground and breathing the air of a new world, the Eofolian refugees cried out as one that they didn't want to live here, and demanded that we kept going. I didn't know what to say to them, so I just looked at Frederick. I could see how hard it was on him to be forced into the company of the villagers, who kept pestering him with their ill-placed complaints and requests. Now I saw his face growing purpler with every new shout from the crowd, and I knew that an outburst could not be avoided. However, the storm came from an unexpected direction. From behind the scientists came a short, stout woman with her sleeves rolled up. She appeared to be his Jadamean colleague, Sam. He had told me a little... oh crap, mycket text. About her on the way. On her face, fatigue mingled with anger and sadness with determination. She put her fists at her sides, looked at Frederick in the eyes and shouted hoarsely. Frederick, old fella, I sure expected you to come sooner or later, and not just you. You were bound to go for it and come to lie low at the bottom of our hole. But there's more of you than armadillos on the old Donald's ranch. Well,
Hello to you, dear guests. My grandfather's grandfather had spent 40 years looking for a place to put down roots in this land. And you know what? He found the old place for hundreds of miles around that didn't stink. And then the ogres came and blew his head off. Thank the gods that the old fool had fathered some sons who scattered the 8 winds as soon as they grew up. My father's grandfather wasn't one of 4 grand ideas. The place where he settled stank just like everywhere else around here. But it was a good place to fight off enemies. My father's father found out the source of this stench. See the old fountain over there? He was trying to dig a well to get water for it, and it spewed out earth oil. Oh, thanks that's what makes this place pong. Ja, de har olja alltså. My father figured out that oil burns well, and so he learned how to smelt metal with this nasty but hot fuel. And then some ogre guys came here from places where it doesn't stink. But one can't get metal for weapons and armor either. Guess what they offered him? To exchange the metal for something they had a lot of, suggested one of the halflings. Attaboy, you got it. And you know what ogres have a lot of? Dumbness. Their commander just smashed my dad into a puddle with his club, and then said we'd give all the metal to him and they wouldn't kill anyone anymore in return. Maybe. Well, at least not all of us, maybe. If the mood strikes, probably not though. Anyway, he'd done a masterful job of encouraging us to work hard. Oh boy, oh by the way, looky there and over there. Sam made a full circle with her hand pointing to the outskirts of the town. Those good old ogre boys are everywhere. And over there in a spot where it doesn't stink is their main fortress. And there sits one big slimy toad colored like fresh armadillo crap, known as Sog. Sog? Yes, and there are several hundred more of his jolly good friends. There. Wanna keep going? I'm not gonna beg you not to, but I can see your bubbles won't last more than 100 miles without repairs. With all the holes and whatnot, where you'll have to land next time, I won't even guess. Well, I hope it won't stink here. Good riddance. Oh crap, en lång till. The refugees stood there with their faces paper white. Those who had begun climbing the gangways back to the ship froze between sky and earth, clinging to the step. I took a deep breath, making an effort not to cringe from the smell, picked at the red earth with my toe, and stepped forward. Hello, Sam. I realized you were expecting Frederick and his friends and didn't think there would be so many of us, but we've all lost our home. If you'll let us stay here, we'll be grateful and try to make ourselves useful. We don't shy away from working or fighting. At my last words, the faces of the halflings standing next to me fell, but thank the gods no one said a single word. Surprisingly, Sam's words somehow calmed them down and cheered them up
at the same time. They all silently rushed in to unload the airship. When the hard work was done, Sam invited everyone to the hastily set tables. There was some unknown, slightly suspicious smelling meat giving off steam, and bottles of wine, oddly greenish in hue, yet still undeniably wine. The hot food finally wiped away the fatigue of the grueling flight. Some of us who maybe developed a bit too much of appreciation for the local wine even began cracking jokes along the lines of, sure, halflings is not a bird, but... Okej, lite bakgrund. Ja, där. De står ju där överallt. Och här är vi. Sam fick vi med oss också. Vad är de? Ja, hon har dem. Okej. Jogg. Var det jogg det var, eller var det såg? Jogg. Jogg i alla fall var ju med i en tidigare kampanj där man skulle... vad heter det? Där man skulle... För han är egentligen en ande, så han ska egentligen vara i... Vad heter den stan? Ja, men där Genies är. Men han vill hassa upp magi och ville bli en barbarian som sin pappa typ. Så det är jogg. Nu ska vi se. Wagon. Bara kolla vad vi har här. Vi kan inte bygga catacombs. Sandworms. Gunslingers. Quaddles. Det är alltså 2 level 7 monster eller något. Dreadnoughts. Ja, vi får se. Vi behöver bygga fort och town hall. Ja, det var därför vi skulle ha extra trä och sten i början helt enkelt. Marketplace kostar trä. Trä har jag så det räcker, men ändå inte. Jag tror jag väntar lite så jag kan bygga fort. Vi kollar vad de andra kan ta först. Här har vi lite sten. 2 sten givetvis bara. Hade vi sten någon merstans? Jag tror att vi gör så här. Hur många var det där? 1 till 4. Jag tror att vi kan sätta... För de här är skyttar, va? Breath attack. Ja, kanske inte. Och sen får Henrietta lämna... Alltså, jag har ju inte byggt upp henne bra. Egentligen borde jag nästan börja om. Basic luck. Jag bara tog allting som dök upp. Jag borde ju ta lite mer... Så. So that's what the ogres look like. Huge, clumsy, with tarnished olive-colored skin and poorly armed. But with their strength, that doesn't matter so much. Even a club in the land of such hulk can be more dangerous than the sharpest sword. Sog seemed to realize, though, var Sog, inte jag, that if his warriors were given good weapons and armor, they would find few equals in battles. We can only hope he doesn't find another source of metal, and we won't let them get their hands on Burton craftsmanship while we're alive. Och de dog. Expert wisdom. Behöver mer trä.
Eller med sten. Holy crap. Det var många. Jaha, jag kan bara kasta på en. Kanske inte ska göra det här. Det här kanske var lite tidigt. Nej, jag skulle tagit nästa. Skulle vilja ha någon attackspel. Ner på om den skjuter lite längre. Jajamän. Det var ju trevligt. Jag går undan med den så att de inte skjuter på varandra. Ja, det dog en del, men ska vi se vad Henrietta ska. Betyder det att vi behöver slåss där när den är grå? Hitta sten. Hitta bara massa guld. Frågan är om vi inte skulle gått upp där istället. Vi tar och testar. Jag tar load game och sen kör vi. Men jag har väl inte. Det var väl dag 1. Behöver inte läsa det här. Ja, det var dag 1. Den där behöver vi slå på. Vi behöver fortfarande göra det här som vi kan. Men frågan är om man kan ta dem istället också. Men nu har jag fått tillräckligt med trä för att bygga fort. Och sen ska hon. Ja, vi behöver inte gå in där än, eller hur? Och det fanns ingen mage guild. Nej, gick jag med den till Henrietta. Det var inte så jättebra. Så. Fredrik. Ta den där. What? Jaha, jag hade inte satt upp dem till en.
Den kommer komma fram och speed 7. Speed 7. Ja, jag får testa. Nu dog ingen i alla fall. Jag hade ju satt ihop dem här. Eller hade jag det? Ja, jag tror det. Då tar vi den och sen tar vi den. Så gör vi så. Export system igen. Och sen får han ta den. Det var ganska många där. Det är skyttar där och där. Kör vi haste på halflingsen. 1-4, 1-3. De gör inte med skada på den där. Den där har speed 5. Den där har speed 1-2. 1-2, det är bättre att köra den. Bara kolla det. Han kommer inte komma upp dit så att, och den där kommer inte kunna skjuta mer. Så man frågar om vi ska skjuta på den eller den. Jag tror att vi skjuter på den där, va. Han kommer gå och slå på någon av de här. Ja, frågan om man kan det. Vi kan köra haste på den där. Så är den före. Jag tar 3-8. Ja, det är lika bra. Får hoppas att den inte kommer fram här också. Det gör den ju. Nej, det gjorde den inte. Det är 7 där. Det gör det hela lite jobbigt. Ja, vi får ju ha någon som offrar sig, men den behöver inte offra sig nu. Jag kan inte slå med den. För om jag slår med den så kommer den skada någon av de mina. Två. Nej. Crap. Ja, det dog ingen sån ändå så det spelar ingen roll. Därför jag går med på helt enkelt. Sådär. Där var det många. Vi får vänta lite, men vi måste bygga fort här. Det är viktigt att göra det dag 1, för nu kan vi då bygga de här. Det kunde vi inte innan. Vi kommer behöva trä och sten fortfarande dock. Och vi kan även bygga Town Hall, Tavern, men jag behöver mer trä för Tavern.
Klarar han det där tror vi? Vi testar. Kör inte sådär för det verkar dumt. Han kommer inte komma fram. Bättre att skjuta ut så mycket som möjligt. Och sen sköld. Sköld. Paus. Nu ska vi se. Jag tror nästan att vi gör så här. Jag vet att det här kommer verka konstigt, men... Och sen kör vi... Nej, vi hade ingen haste på de andra. Och så kör vi så att han får skjuta och sen får hon gå och slå på. Först. För här får jag inte ihjäl alla 38. Och frågan är om de får ihjäl en. Ja, vi testar. Det gjorde de inte. Den behöver vi faktiskt inte slå. Han kan... Sådär. Får vi lite mer trä och en windmill. Och det är aldrig fel. Skulle vilja ta den där också, men vi väntar lite med det. Jag är inte sugen på att slå på mycket fler här, men däremot kan Henrietta kanske komma upp här lite och titta. Vi får se. Men det här var dag 1. Jag tror inte att jag kan göra det mycket bättre. Kan jag bygga någonting nu? Jag vill bygga en tavern. Jag behöver trä för det. Men för det behöver han ta den. Och vi fick 5 trä. Vi vill inte se någon... någon hjälte än i alla fall. Personal ravage of Zog. Don't trample down. Offenders will be fed to orcs. Bra stavat. Men nu hade jag råd att bygga tavern i alla fall. Så nästa gång kommer jag kunna bygga tunnel. Vad stod det? Bank allows to get a loan of at once but decreases the gold income from the time on 5. Ja, okej, så man kan låna 2 500 men då får man betala av 500 varje dag. Armadillos. Har hon en spellbook? Det har hon. Hon har inga spells. Frågan är om jag ska gå hit och göra någonting eller om jag ska... Borde ju ta den där. För det är lite inkomst också. Kommer hon igenom här? Det gör hon. Fast jag kanske såg någonting förra gången som gjorde att jag inte kan öppna den. Vad är det här förresten? Derek. Borde kanske ta och öppnat upp där också så man kan kolla däråt. Men då behöver jag ha armén liksom. Det kan bli ett andra test nästa gång. Såg vi en fiende där? The town made a strong impression, though a mixed one. There were big houses, small factories, something in between the two, all over the place. Smoke, steam, creaking wood and clanking metal. Nothing like our quiet, tidy village, but I felt my compatriots would settle in quickly.
There was no way out, and if a halfling settled somewhere, it would soon bound to become a cozy home, even if it had to start with a burrow under a mountain. We didn't have to dig though. Sam had placed the refugees in old abodes on the outskirts of the settlement. They had been built many years ago by a small tribe of ogres who had quarreled with their kin and come begging to be hired as laborers. But in the end, the giants proved incapable of doing useful work and drifted away, never to be heard of again. Their dwellings had been decaying ever since, and they were about to be taken apart for stone, when then they suddenly came in handy. For the little halflings, these structures were huge and uncomfortable, but only at first. In a couple of days, the walls were lined with tomato pots and other plants, and Erstan, the village carpenter, was making elegant tables and chairs to fit the new dwellers. The locals, the mechanics, turned out to be people of few words, but surprisingly hard-working. Even the children here got up early and often helped the adults in the factories or forges instead of playing. Sam showed wonders of organizational talent. The next day, each halfling had a leather apron with a set of simple tools and was instructed on the work to be done. Labor is the best remedy for sad thoughts. Before I knew it, Sam's new apprentices were up to their ears in production of all sorts of mechanical parts: gears, bushings, shafts, cams, and things that I had no idea that what they were for, and had only seen them piled up in a workshop in distant Eofol. Like, what is a nozzle and what is it for? I could have asked Frederick, of course, but I didn't dare to distract him now. He was busy constructing a huge hangar or shed on the edge of the village, as our airship were in need of thorough overhaul, provided, of course, an overhaul would be enough. The lull didn't last long. One of Sam's scouts brought words that an army led by one of Zog's commanders had moved out towards Burton, and that they would be here soon. The locals didn't seem to be fazed by the news, but the clanking and scraping of the shops grew louder, and the town got engulfed in a mixture of steam and smoke. Okej. Då ska vi se om vi kan sluta honom utan problem. Nej. Det var ju bara oschysst. De här kommer ju fram. Nej, alltså, jag har ingen haste med.
Där är det semen. Okej. Alltså om jag ska vara beredd att ta den där direkt, då kommer jag inte kunna gå ut och ta det här först. Jag tror att jag får börja om. Men det får bli i nästa video. Jag hoppas ni tyckte det här var roligt att titta på. I sådana fall drar ni gärna en tumme upp på videon och dra gärna en kommentar om vad ni tycker. Om ni tycker om den här sortens kampanj. Jag har läst att om Horn of the Abyss-kampanjerna är klassade som svåra, så är de här omöjliga. Vilket gör det hela lite intressant. Men ja, som sagt, dra gärna i kommentaren och prenumerera gärna, så ser ni när nästa video kommer. Och fram till nästa gång så säger vi helt enkelt hej hej!